Meteva Segra i bagaget fa Jesper och Elisabeth Högelund finnas GITT vara för hans favoriter. Men konkurrensen stark i ets pasparet. Der Ernakra, ja kea leitret de för, säge Elisabeth Högelund i pasparet Teflings extra. Den 31, a Saison gen AV, pa, sparet, rola, ich hang i, slutet AV November. Nu ha samt Liga Teflande, fördelat Patrick Rappö, präsenterat i, pa sparet Teflings extra. I den tredje och sista gruppen finns komikern, program LED-aren Jesper Rundahl, 39, auch Elisabeth Högelund, 74. Med trettidigare finale auch Teva, Segra kande vara ets, papap bret, stora för hans favorite. Isen Graf hade Oxa Radio auch TV-Profilen Anders Ankan Johansson, 42, auch für Vataren Marianne Arne, 78. ITT Passam Oxa Teflat für Ankan, wartidicht SA, nervös, ITT Skelettet Dalrade. Ja, wir inte nervös. Säge Marianne Arne i, pasparet Teflings extra, programledare paret, Christian Luok och Fredrik Lindström mener, ITT det ITT, par med hög i, underhållningsfaktor sam att regen tar plats i dressinen. Inte minst Ankans, ofrivilliga frisurbyten, kama, ITT, vara en källa till tittarglädje spardomarna. Nykomlingarna på Krim LED-aren Parisa Amiri, 28 och historikern, författaren Gunnar Wetterberg, 65 kompletterar gruppen. Jag med bara för ITT imponerar på Gunnar, säger Parisa Amiri Gunnar Wetterberg, sam har en rad vid en skapliga meritör. Följ dock ITT Halla, en lag profil om chanserna i Teflingen.